Hej, hej. Nu ska jag göra en nageltutorial och jag vet att jag har rödare ögat jämfört med det här. Men jag vet inte varför det är typ tjejer och så. Men jag ska göra en nageltutorial och i den tutorialen då ska jag behöva det här topplacket. Det är från Elf då. Och sen ska jag använda detta nagellacket från Cubis menar jag. Nummer 27. Och det ser ut så här. Vänta, faller vi fokusera. Så ser det ut. Och sen så ska jag använda detta rosa graffitit som är nummer 5003. De ska jag använda och sen så kanske jag ska använda lite så här stickers eller så här klistermärken. Men ja, let's start! Nu ser här, så här blir de med det rosa nagellacket. Det är väldigt tunt detta nagellacket, så jag la mer än två lager. Jag orkar inte att filma hela tiden när jag gjorde alla alla lagerna. Men jag gjorde typ fyra, eller man väljer själv hur många vill ha. Men så ser det ut nu och nu ska jag fortsätta efter torkat.